Hej mina kära vänner och välkomna till Helt Perfekts första videorecension. Idag ska vi ta en titt på Charles Bronson-filmen Love and Bullets, som i Sverige fick heta Livsfarligt uppdrag. Bronson spelar en polis vars kollega blir sprängd i luften av en maffiasnubbe som stammar. Maffiasnubbens fru befinner sig i Schweiz och Bronson skickas dit för att övertala henne och vittna mot gubben. Samtidigt så bestämmer sig gubben motvilligt för att ha ihjäl henne för att skydda sin verksamhet. Tyvärr är det hela en oerhört seg film, och det är trots att jag såg i stort sett hela filmen i dubbelhastighet. Långa scener med folk som går, till exempel. När filmen kom till Sverige 1979 så gjorde man 5 censurklipp, det vill säga precis all action i hela filmen. Jag tänker förstås visa just de klippen här, det säger sig självt. Först har vi vad censuren kallar man dödas med yxa. Det måste vara lätt för biopubliken att förstå vad som händer där med den biten bortklippt. Inga skurkar kommer till huset heller, trots att de vet vart de är någonstans. Så att Bronson och tjejen, de sover där på natten. Lite senare i filmen händer det någonting underligt. Bronson och tjejen åker i en bergbana och skurkarna följer efter i en helikopter. Och när de kommer fram till slutstationen så händer följande. Min teori är att han egentligen är blind och därför skjuter helt planlöst mot vagnen i hopp om att träffa rätt person. Det förklarar också varför han ställer sig mitt framför vagnen. Jag vet inte heller var resten av skurkarna från helikoptern tog vägen. Den här scenen kallades för skott in i bergbanevagn och kortades med 4 sekunder. Här är en scen som censurerades i England. De är lite mer petiga med vad som kallas för imiterbart beteende och klipper ofta bort tjuvkopplingar av bilar och skallningar och sådana grejer. Här får man lära sig någonting som alla redan har gjort på fritids, nämligen projektiler gjorda av spik och papper. I Sverige klippte man istället bort användningen av projektilerna. Ett 9 sekunders klipp kallat närbild av man med pil i ögat samt nedslagning. Och slutligen har vi då ett 11 sekunders klipp kallat man på ställning skjuts. Jag skippar och visar det sista censurklippet som kallas Man dränks. Mest för att det är en hel minut långt och bara visar hur Bronson dränker en person i en swimmingpool. Sammanfattningsvis då, Love and Bullets är en seg och ospännande historia som ingen behöver se. Ja. Hej då!